Glimt Sports Hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter och Elektra Lindblad. Ja, då känner jag er hjärtligt välkomna till ett nytt uh, hockeymagasin här Iktron, som vi spelade in i, i Skåre. Uh, jag har två gäster precis som vanligt. Roger Johan som välkommen. Ja. Tomas Lundqvist, välkommen. Tack för det. Eh, Speciella tider här grabbar, vad säger ni? Thomas? Ja, verkligen. Nej, Det är ju tragiskt. Tyvärr. Ja, det är ju en chock. Först har vi haft pandemi i två år och så. Så kommer detta med Ukraina och Ryssland, det är ju bara tragiskt alltihop. Mm. Det enda positiva på slutet här som man kan tycka kock, det är att alla är på väg att spela lika många matcher nu. Det, det kommer att göra att detta blir mycket enklare att följa. Hockeymässigt så i serien så ser det ju lite lättare ut att läsa tabellen och det är ju bra nu när det börjar dra ihop sig här så att man kan följa det på ett annat sätt. Mm, vi satt ju för en tre veckor sedan någonting och då visste vi inte, Färjestad kan ligga fyra eller åtta. Det ja, var mycket hängmatcher där. Ja, men är den här tiden på året det är ju egentligen det roligaste med, med vilka ska åka ur, vilka ska kvala uppåt och det eh, är mycket hockeygodis kvar. Mm, jag ska lite enkelt på de andra lagen här först. Vi har ju, bottengänget där, Malmö, Timrå, och Djurgården och där, där känns det som Malmö är på, på defensiven nu. Ja, framförallt så har ju Djurgården haft ett lyft. Vi sa ju det att eh, vi, vi, det finns stora förutsättningar att Djurgården ska kunna klättra trots att de var så långt efter. De har fått in lite tillskott i laget och så vidare. De har bytt tränare och och nu börjar det att rulla på i rätt riktning för dem så att eh, det kommer nog att bli väldigt kamp runt det här strecket där nere. Timrå också i bra form? Ja, jättebra form och sen tittar du på Timrås eh, schema så tror jag att de har väldigt mycket hemmamatcher kvar. Och där uppe där är de starka alltså att eh, det är vissa lag som har det och vissa tittar framåt och uppåt. 10-11 mm. Brynäs, Linköping, de kan också bli indragna där. Ja, det här. Kommer... Brynäs ju inga mål längre. Nej, Brynäs har, har det väldigt tufft. Jag de har tre matcher nu utan mål framåt. Och att Mikko Manner var borta på OS eh, kanske är lite jobbigare för Brynäs än vad de trodde faktiskt. Ja, det ser ju ut så att det blir det blir de lagna vi trodde som kommer att vara indragna i bottenstriden där. Det är svårt idag rangordna dem men att eh, det kommer att bli kamp in i det sista, det är jag övertygad om. Det är ett gäng det, så har vi ett mellangäng där som Färjestad till det. men sen har vi ju toppgänget Skellefteå, Rögle, Luleå, Frölunda, fyra första där, eh, vad säger du där Thomas? Ja det är ju också enligt tipset än så länge vad vi trodde så att det ja det det är inte många som kan liksom förändra deras position just om det inte händer skador och så vidare naturligtvis. Men, men annars så blir det tufft. Det är ju fyra. Ja men det är det ju. Bara att titta över hela säsongen så det är ju de lagen som är mest stabila. De får inga svackor. De kan förlora någon match här och där. Medan de andra lagen, de landar i stort sett varje vecka. Va? Men de fyra lagen, de gör definitivt inte det. Därför ligger de där uppe också. Mm. Här, sen har vi ju, om jag räknar in gänget som fem Femma Växor 72 poäng. Sexa Örebro, 70. Sjua Leksand, 69. Åtta Färjestad, 66. Oskarshamn efter där, 63. Eh, det är någon match här och där, men eh, det är ju det som färgistan måste gå på, så är det ju topp 6 här. Absolut. Nej, men det är ju... Det är laget som får spelet att fungera nu slutskedet, har en bra målvakt, bra målvaktsspel och, och får special teams att fungera. Då, är du, då börjar du spela slutspelshockey redan nu och du kommer också att klättra i tabellen. Jag kan bara hålla med Thomas. Vilka som blir, hamnar i de positionerna, det är svårt att säga om. Utan, dagsformen som kommer avgöra. Mm. Vi hade en torsdagskväll här förra veckan. Färjestad spela hemma mot Skellefteå här. Och oerhört bleka det där var en tung kväll och det var inte bara en tung kväll för spelare, det var tung för alla supporter här som... Eh, Pennans sista match, Ja, ma det. matchen var ju... Den var ju ganska jämn i, i 14 och en halv minut. Men sen avgör Skellefteå på, på knappt fyra minuter. Och, och sen är de väldigt, väldigt bra, och färdigsta. Hitta inte den energin för att ta sig tillbaka i matchen och och i och med att Tomas har tippat dem som, som vinnare så då, då var det inget snack om saken utan de imponerade oerhört. Ja, det såg blankt ut då i Färjestads Ja, det gjorde det. Men jag skulle vilja gå tillbaka till matchen före det också när de var i Oskarshamn där de eh, spelmässigt var jättebra. De visade upp kvaliteter som vi önskade men fick ju inte in pucken och just vid avgörande läget för att, för att ta vara på målchanser och så, så dog det ut och sen så kommer Oskar Oskarshamn tillbaka. Jag tycker nästan man gav bort den matchen lite. Hade man vunnit den, då kanske man hade presterat på en helt annan nivå mot Skellefteå också, två dagar senare. Nu, nu vart det skitigt i den matchen. Skellefteå fick några enkla mål och sen om du har gett Skellefteå 3-0, då, då kommer de att vinna den matchen, så är det. När det är det här läget som Färjestad då behöver den ha lite medstuds också. Ja, så är det ju. Nere i Oskarshamn han hade faktiskt 38 avslut eh, mot eh, Oskarshamn 26. Och, eh, det är väl ändå positivt att man skjuter 38 skott på bortaplan. Mm. Um, men eh, matchen mot Skellefteå, har ju mycket att, att önska. Mm. Och sen fredag. Uh, Pennerborn entledigad uh, utav Färjestad. Jag kommer in en kille som du har en gemensam grej med Ragge. Ni har varit assisterande till Jeremy Collington. Vi pratar Thomas Mitell här då som det har ju ryktats om honom ja, en, en och en halv månad eller något sånt där drygt. Vad, vad tänkte du på fredagen Ragge? Ja, det vi namnet har ju figurerat eh, ett tag. Eh, Mittell tog över efter mig när jag, när jag tackade nej i Moda, när jag flyttade tillbaka hit. Mm. Eh, och jag har gjort min research där uppe att eh, en hockeykunnig person som rinner för det. Har uh, haft en, en bra resa. Plus att han då fick uh, jobba i NHL och bara det har ju gjort att han förmodligen har växt flera meter som tränare och, och fått en hårdhet. Och veta vad som krävs. Vad som krävs av varje individ där ute. Det tyckte jag vi såg redan på lördagsmatchen att den korta stunden hade satt sina spår i laget. Du har ju varit med runt sådana här saker Thomas tidigare. Det kan ju vara varit klart för en månad sedan. Han kan redan kanske veta mycket om laget på fredag när han anländer. Ja, så kan det ju vara. Vi vet ju inte vad som sker i, i kulisserna. Men om planen var att byta coach redan i år så hade det väl kanske varit ännu bättre att göra det under uppehållet man hade för några veckor sedan. Men nu... Är det är väl inte optimalt att laget får reda på det några timmar innan match i stort sett. Men, men nu gick det ju bra ändå, ofta så kan det ju vara så att det, det är en klocka för många när det sker en förändring och sådär men nu vill det ju till också då att få lite kontinuitet i det. Mm. Det känns ju när en tittar på det att tufft läge att komma in på slutet här. Mm. Du kommer ju in på de sista hundra metrarna liksom på ett maratonlopp. Ja det är det ju, men om man tittar på, på Mitell så har han ju allt att vinna. Det, det är väl ingen som kommer att hänga honom om det, de inte går långt i slutspelet. För han kan det ju vara nyttigt att komma in nu med tanke på att han har eh, flerårskontrakt här nu och han får lära känna killarna och se hur de agerar i vid vissa, i vissa tillfällen och så vidare och vilka han verkligen vurmar för till nästa år och så vidare. Så att eh, Jag tycker nog som helhet att det är rätt positivt att han kommer in nu. Som Thomas säger, för föreningen så kanske det, är det bästa att eh, nu får mitt. Det gick inte och... att fortsätta så här. Nej, då, då, vi såg ju energin, var ju inte kvar. Nej, och supportrarna, de, de får fått andas i sugröret. Ja. <laughs> ja, just för klubben tror jag att eh, det här kan bli jättebra. Eh, dels får Mitell och Walle eh, lära känna varandra. Man kommer också att lära känna laget. Vilka har kontrakt, vilka har inte kontrakt? Vad vill han ha för typ av spelare i sin grupp? Eh, Toto och Pelle som assisterande, de får se hur de tre kan fungera tillsammans, om de ska vara kvar eller hur man nu tänker. Så det är många saker som kan bli positivt för klubben i framtiden och, och, och förhoppningsvis så kan man få liv i den här säsongen också. Mm. Lördagsmatch, Frölunda och Frölunda har ju känts som en maskin de sista veckorna, men man, man kväser dem. Ja, man mötte övermakten helt enkelt. Färjestad jobbade ner dem fullständigt och de såg väldigt trötta ut på slutet för Elondava, så att Det var ett jättegott tecken. Bästa möjliga start för, för alla. Ja. Nej, de bjöd ju upp på en underhållande tillställning Färjestad med. Bra, snabba spelvändningar, högt tempo, passningstempo och allting. Så jag tycker det var en jättebra insats de gjorde. Men eh, det har de ju gjort vid några enstaka tillfällen förut också. Nu vill det ju till att liksom bygga vidare på det och försöka bevara den, den höga nivån de hade, så att det inte går så här. Utan att man kan ligga lite mer konstant på, på en högre nivå. Jag tror det var viktigt det här, för att alla som håller på laget och alla runt att du känner att det finns där? Absolut! Du hörde ju vad Rönnberg sa på presskonferensen efteråt också att han har ju fått klart för sig att ska man vinna en match på säsongen så är det mot Färjestad. Och det är väl ungefär åt andra, likadant åt andra hållet. Det är ju det här gamla klassiska västderbyt och det är ofta så är det ju bra hockeymatcher. Och man ser att det är lite extra än en vanlig seriematch och det är klart att det, det är ju en fjäder i hatten och, och kunna ta dem och så eh, dominanta som de var stundtals. Sen kommer det ju alltid någon liten svacka så där under matcherna. Men jag, jag tycker de gjorde en helgjuten insats. Jag håller med, jag var grymt imponerad. Eh, man såg försvarsspelet som vi alla ibland har att varför vi är så passiva. Nu var det inget snack om saker, Man var aggressiva, man var starka. Eh, vi hade en backcheck som jag har nog pratat om i 75 avsnitt här att är så viktigt att man åker hela vägen tillbaka. Och det gjorde man. Och gör man det, då ger det också möjlighet till spelvändningar som vi inte haft på, på 40 omgångar tidigare. Va? så att, eh, Mycket smak, saker som var positivt. Och, eh, kan vi bara fortsätta på det, så, så kan det bli en, en trevlig vår. Det, det, här, det brukar ju ge en skjuts när du byter tränare och det brukar ge lite energi. Och man har ju sett och förstått att det, det har varit bättre drag på träningen också. här Nu och det är kanske, jag menar, nu är det tätt på given. Det är nio matcher på 21 dagar. Här sedan och det är match för annan dag. Det, det finns ingen måndag liksom där bara det köra ja, nu. Det, det gäller att hitta formen. Det gäller att hitta formen. Och, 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 nu var det lite olyckligt att de drabbades av feber här i, i början på veckan. De fick ju det som Skellefteå tog med sig till Sundsvall och Timrå i, i lördags när de insjuknade. Vi vet ju inte status på, på, på gruppen inför matchen mot Djurgården. Ja, nej, men det vill ju till att försöka hitta det här nu och, och att alla förstår vad som krävs för att vinna eh, stora hockeymatcher. Och, men jag gillar sättet som eh, Mittell pratar på, att just det finns förbättringar i liksom, spelet utan puck. Och, ett aggressivare försvarsspel, ett bättre presspel och så vidare. Alltså det är ju precis det vi har efterlyst nu i en lång, lång tid. Så att det kan spelarna anamma det och de tar det på rätt sätt, då kan det ju liksom bli en, en väldig boost av det i slutändan. Mm. Han kommer in utifrån han har inte koppling till någon spelare eller? Nej, på det sättet. Nej precis. Och, och sen det här också med att han pratar om kravställan och allting sånt. och eh, det finns ju olika spelartyper. En del behöver det. En del behöver den där sparken i, i, för att liksom lyfta sig. Och En del behöver en, en klapp på axeln och så vidare. Och det, men just det kravet, det är ju lite elitidrott vi pratar om. Det finns inga genvägar utan det måste vara en kravställan och sen så får man försöka som spelare att leverera därefter. Nej, jag håller med. Det ska bli intressant alltså. Man ser fortfarande matchen i lördags. För att, hur kan det plötsligt svänga så oerhört? Ja. och Det är ju intressant och då får vi ändå ett hopp. Va? För säsongen är faktiskt fortfarande väldigt ung. Fastän vi har spelat över 40 matcher. Mm. Och, och han, han gick inte in och gjorde så många ändringar. Men däremot så matchar han ju lite annorlunda. Det gjorde han på vissa spelare som... Ja. Ja, så att... Det känns som att han har tittat på, på laget, han har sett laget i, i, lite, ja. i ganska ja. många matcher och skapat sig en egen bild vad han snabbt kunde förändra om den här dagen skulle komma. Mm. Så han var ju förberedd. Mm. Han, han vände ju inte upp och ner på det här utan... Men ändå så gjorde han sina förändringar där. Mm. Nej men jag tror inte att det har varit så stort fel på kanske sammansättningen utav laget utan det är väl mer att Spelarna måste förstå också vad det, vad det innebär att komma till jobbet varje dag och, och, och leverera sitt bästa. Liksom det. Sen kan det ju alltid finnas lite små justeringar hit och dit. Om man flyttar på någon gubbe och vilka passar bäst i backpar och det ena med det andra. Det, det, men det, sånt kan man ju lösa efterhand. Men jag tror att det är nog viktigt att han framför sitt budskap och att killarna köper det. för då då kommer det att bli bra. Det är ju en, en ny djungel och det är en ny kapten på skeppet. Det är, ju, det är ju som att börja om på noll för en del spelare här. Nu måste vi de visa den nya tränaren att de ska vara med. Ja, men det är det Och ha tiden. Och, ja, och precis. Och, och om laget får vara skadefritt och, och sjukdomsfritt så, så har vi åtta backar och en 14-15 forwards. Så nu gäller det att du levererar på match, på träning. Annars spelar du inte. Va? Och det är ingen spelare som i den här situationen på säsongen som vet att jag vill inte sitta på läktaren. Och jag kan inte flyttas till något annat lag heller, i och med att deadline har varit. Så att nu är det upp till varje individ också att leverera sitt bästa för att kunna hjälpa laget. Mm. Nu, ni har varit med när det och, och den här biten. Nu, nu är det upp till spelarna också att höja sig snabbt här? Ja, absolut. Den... Så är det ju. Ja. Det, är ju en, det krävs ju en leverans från alla, alla håll och kanter. Så att, men ibland är det ju så också att om, om vi ska hoppas på det bästa så ibland är det ju så att har det varit lite jävligt och det har gått emot så är det, är det rätt karaktär på killarna. Då knyter man näven och vill göra förändringar och vill göra det bättre. Och kan man få ut den effekten om man kommer in i den beryktade bubblan, liksom, då kan det bli riktigt bra. Ja, men jag själv har ju varit i, i den cirkusen eh, med Mora. Och när jag var assisterande och headcoachen blev, fick sparken, och det var det då vi plockade in Collinton. Man lever ju i den där bubblan som Thomas säger som tränare. Att, eh, har du inte resultaten med dig så... Eh, och Jag vet Då gjorde vi en förändring i, i, i Mora. Men vi började med 0-2, 0-2, 0-2. Vi var inte värda vatten. Men vi, vi lyckades vända och sen tror vi tog 16 av 17 raka och gick väldigt långt i, i kampen om en SHL-plats. Eh, det gäller bara att få ihop gruppen i, i detta läge och, och tro på det man gör tillsammans. Mm, och där gäller det gäller att ta rygg på Vitell nu? De har nog ingen val. Okej, okay, om vi tittar på laget och vi tittar på målvaktssidan. Mm. Eh, Hildeby kommer in och gör det jättebra men han kommer ju inte förmodligen vara... När det blir stora matcher och många matcher i rad, där har vi ju Fürst men han, han, han verkar inte ha varit riktigt... Spelar han för mycket ett tag eller? Jag vet inte om han är riktigt fräsch. Mm. Eh, nej, jag, jag vet inte. Eh, men bra där att Dennis eh, spelar så bra. Det sätter ju lite press på, på Dominik också att han vill visa att eh, han vill vara förste-keeper om man eventuellt vill vara kvar till, till nästa år. För att, eh, det som händer i världen där ute nu, nu... Nu kanske det blir en uppsjö av hockeyspelare plötsligt som, som vill spela i Sverige, mm. som nu har varit på andra ställen. Då, så att, eh, Det kommer bli press även på honom. Men det, det är att det fortfarande är lite rulligt på Det har ju att göra med här historiken. Det är lite grann att det, det, vi har inte haft någon riktig etta på ett par år. Nej, det har vi väl inte haft om vi ska vara ärliga. Är ju... Då blir det inga finaler, eller? Nej. Men men det, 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 det är en viktig del i alla fall. Ja, men nu går vi också in i ett skede där de kanske... Under säsongen, det är ett långt lopp och, och man, man försöker hålla igång båda och man vill liksom att båda ska spela och så vidare. Men nu går man ju in i ett skede där man måste gå med den som är hetast för dagen. Och det, är det någon spelare som ofta går in i den där bubblan och liksom, eh, så är det ju en målvakt. Så när han är i zonen och, och spelar bra då växer han ju eh, till skyarna med, med självförtroende. Och så där. Så att, sen spelar det ju ingen roll vem det är utav dem, men, men, men det är ju viktigt att man, man får visa upp sig, att man tar den chansen och att man gör det bra. Mm. Backsidan, det händer ju lite annan fördelning på istiden. Lennström på väg in, han ser ut som en rund som en miljon egentligen. Han, han ser inte alls ut som han gjorde när han var sist. Nej, men han har ju fått erfarenhet, växt på sig, blev lite starkare. Jag menar, han har varit i Göteborg och sen stack han till NHL och AHL och sen i Ryssland. och Klart att du bygger på dig massa saker av rutin och erfarenhet som, som du ska kunna leverera. Och sen blir det intressant om vi då hittar ett nytt försvarsspel, lite aggressivare. Hur kommer våra backar se ut då? Jag har ju tyckt att det har inte riktigt stämt för, för några av dem ö, över tid. och Plötsligt så såg det riktigt bra ut på allihopa. Va? Så att, intressant, om jag vill säga. Jag tror vi har pjäserna. Så att det ska bli intressant. Det kändes ju som det när vi startade säsongen. Färjestad har haft ett bra lag, de senaste åren. Men det har inte fått ut det. Nej. Så... Det borde ju vara bättre mellanbackssidan. Ja, alltså. Ja, men kan han spela i topparna lite mer då, för vi, det har varit lite tunt... Eh, 6, 5, 6, 7 här och det försvann backar och... Ja... ja fast nu bryter jag in men det har ju i, med, med själva spelet, det spelar ingen roll vad, vad du har för, för backar om vi inte gör jobbet tillsammans som, som ett lag. Det spelar ingen roll på vilken nivå, i, eller om vi pratar fotboll, om man kör City eller vad vi nu... Så tror jag att det, helheten, gruppen, får ihop det, att vi jobbar tillsammans, vi vet vad vi ska göra i varje situation. Och, det är kanske är det vi har saknat. Man anfaller ju med fem och man försvarar med fem. så att det är ju och det, Man har ju sin uppgift och jag, jag tycker väl att det, Han pratar pressspelet och allt det här och när hemgången att med, med backcheckingen och sånt och det är ju där det börjar. Är du rätt, har du rätt positioner när du kommer hem i egen zon, då blir ju ofta det spelet rätt också. Men har du, har du flängt överallt i mittzon på vägen hem, ja men då blir det ju virvar i egen egenzon också när spelet kommer ner dit. Så att kan man styra upp försvarsspelet då, då um, är det mycket vunnet. Vi fick inte fast färg i så långa perioder som det har varit i tidigare matcher. Nej, men nu var vi lite aggressiva så alltså, det blev lite stopp i spelet mycket tidigare. Vilket gjorde att det blev plötsligt Frölunda som blev trötta, annars är ju de kända för att det är de som tröttar ut motståndarna. Nu blev det faktiskt tvärtom, men för att det var tydligheten i, i försvarsspelet. Um, vilket gör att um, ja, det finns hopp. fick ju uh, gå utan Linus Johansson, Rydahl och de la där då, uh, Kom tillbaka till Skellefteå-matchen, men det såg ju bättre ut på lördag. Men... Forwardsidan, det är ju en bra forwardsida om man tittar på laget. Tittar spelare för spelare. Ja, namnmässigt så är det fantastiskt bra men det är ju samma där. Får du inte ut maximalt av varje individ eller att den individen gör sitt jobb. Så då, återigen, då spelar du inte i Manchester City. Så att, det är så små saker som gör det här som vi har pratat om i hela sändningen. Att gör man jobbet, vi kommer få spelvändningar, vi kommer tillbringa mer tid där. Vi för försvarspelet. alla jobbar hem, vi hamnar i, i den så kallade boxen och, och utgår därifrån. Då kan det plötsligt se ganska bra ut. Och det är ju det här som gör, med små, små förändringar, att jag säger att säsongen är ung. Mm. Vi sitter ju med lite förhoppningar här man då ny tränare, hur det där såg ut ser i lördags. Alltså. Ja, absolut. Nej, men det är ju... Eh kan bara gå åt ett håll eller på att säga, men riktigt så är det väl inte. Men, men, men nog tror jag att det finns mer kvalitet i det här laget än vad tabellplaceringen säger idag. Så, så kan man äm, styra upp vissa grejer och, och det var ju någon klok person som sa att en offensiv, med en bra offensiv vinner man matcher, med en bra defensiv då vinner man turneringar. så att det, Alltså, du, du, du måste vara stark bakåt och det är en och det ska man inte peka finger bara på målvakten eller backarna utan det är ju de som är på isen måste göra rätt saker. Mm. Eh, Ragge, vi, vi, vi jobbar ju mot topp sex här då. Man, kommer Färjestad topp sex kommer de, som det ser ut idag, än där få Luleå eller Frölunda. Kommer man i play in-läge här då och gå vidare där då, då kan det vara, det, det är någon av de där fyra lagarna oavsett som vi, vi kommer att ha. Va? Jag vet Vi satt och pratade lite förr. Det. det kanske inte spelar någon roll om vi hamnar i play-in eller? Nej, jag tycker nog inte det. Utan jag tycker den här tiden fram till ett eventuellt play-in eller ett slutspel och hur mycket de får träna tillsammans och, och, och skruva på de här små sakerna vi har suttit och pratat om. Så tror jag det spelar ingen roll eh, om det är ett play-in eller direkt in i ett slutspel. För att eh, över tid så, så tror jag att det kommer bli bra. Sen om tiden räcker till, det, det får vi se. Mm. Nej, men jag, jag tror inte att man ska eh, ha någon rädsla för varken det ena eller det andra. Eller, jag, jag tror att man måste kanske tratta ner det lite. Eh, lev i nuet, ta match för match. Fundera inte så mycket på om det blir torget eller inte, utan eh, spela din bästa hockey för, för dagen, så kommer det att bli bra. Mm. Men när man spelar på den nivån mot eh, Frölunda, som har varit en maskin de senaste veckorna, då finns det ju där någonstans i alla fall. Ja, men, men den, den måste du plocka framåt julen också nu, även om de ligger sist. Alltså, det, det finns inga lätta matcher, det finns inga... Du, du måste prestera ditt bästa för dagen. Mer kan du inte göra. Men, men tro att det ska gå av sig självt eller åka och vänta på att någon annan ska ta tag i det så jag kan åka med. Det, då, det fungerar inte, utan alla måste liksom brösta upp sig och ju, jag vill ta tag i det här, jag vill vara bäst idag. Då finns det, gäller, stor... det gäller att höja lägstanivån här. Ja, men så är det ju. Nu har vi, är vi väldigt positiva över senaste matchen, men eh, det är bara en match i mängden. Va? Så att, eh, nu gäller det att hitta det eh, kommande omgångarna inför ett kommande play-in eller slutspel. Sen kommer vi sitta här och säga vad som var bra eller mindre bra. Va? Så att, eh, men ehm, och vi det säsongen. var en bra start, vi, det är det enda vi kan säga. Och, ehm, det hade varit värre om jag hade förlorat även där. Mm. Helheten här då, vi tänker på topplagarna, vad är, är det, De här fyra som vi får se som favorit? Ja men definitivt. Skellefteå, Rögle, Luleå, Frölunda. Ja vi har ju chefen här som, som vet vilka som vinner. Och, eh, han är klok den här mannen bredvid mig här. Och, eh, men är intressant! Men, men, men samtidigt, kan då Färjestad få bygga på och få självförtroende och vinna lite hockeymatcher? Så jag är inte säker på att något lag vill möta dem. I, Nej, det eh, tror jag för, det, för då har de allt att vinna. Och, det finns lite pulver i laget? Ja, men och det, det såg vi ju då. Va? Och kan vi få det över tid? Mm. Så jag menar, då kan vi också slå alla. Samtidigt som vi har förlorat mot alla. Så att, vem vet? Det är ju spännande tider. Mm. Serien, det är serien i i stort. Jag tycker det är så underbart nu när det kommer att spela lika många matcher. Här. Så vi, det här kommer ju bli, de här sista veckorna kommer bli jättespännande. Vi har ett par tre veckor här nu. Ja, som, innan, som, innan vi ska spela huvudrätten sen då. Va? Det som är fascinerande är ju att eh, nästan så varje år att det är något lag som sticker uppåt och något som sladdar efter och så tror man nästan att de är klara seriesegrare och de är klara för att åka ur. Men sen är ju längre slutskedet man närmar sig så så blir det kamp överallt i stort sett. Det är ju lite roligt det är ju kamp överallt nu. Ja, jag med. ja och um, jag kan säga att de, de lagen där nere, och framförallt Malmö i detta läget, man mår inte speciellt bra. Jag kan säga att man går inte på Malmö torg idag kan jag säga. Men, men om vi går tillbaka till stenåldern, när var fyra lag dit fick kämpa in som fyra då, hade ju nytta av det. Så det gäller att ha en god känsla nu ett tag. Det gäller att få ihop gruppen inför den som komma skall. Och det är väl det Thomas har påbörjat nu då. Ja, framgång föder framgång. Så att det, ju mer du vinner nu och ju mer liksom, ödmjukt du står på efter varje match och så där och, och är villig att lägga ner det jobbet som krävs så finns det som sagt alla möjligheter för att det ska bli en bra avslutning. Mm, avslutningsvis, är det viktigaste sakerna när har innan den här spurten? Friska skulle jag vilja säga. Så att man får tid att, att kunna träna på, på en bra nivå. Mm. Att få träna tillsammans. Eh, det tror jag är det viktigaste. Sen tror jag också att eh, skulle man förlora någon match så är inte det någon större fara. Utan just kontinuitet i träningen för det som komma skall. Tror jag är nummer ett. Mm. Ja, men det är, så är det ju. Det är ju att de får vara friska och så, det är ju oerhört viktigt. Och sen att äh, kan man skruva till försvarspelet. på den tiden som är kvar till slutspelet. Så. Mm. Är det någon spelare eller några spelare som du tror kommer att lyfta här nu? Eller? Ja, alltså... Jag tror att det, det viktiga är att man accepterar sin roll, vad den nu blir. så att man inte, Alla kan inte spela powerplay, till exempel. Och alla kan inte spela med den och den så, utan att man accepterar det och att man gör det bästa av det. Sen är det ju... Ja, det, alltså det är ju en rollfördelning och en... jag tror att det kanske man har fallit lite grann på är att man inte haft den där tydliga hierarkin i laget. Har du en hierarki och de killarna som är på toppen verkligen drar lag, då får du med dig de andra. Det har varit lite, alla har varit på samma nivå på något sätt. Och då blir det lätt det där att, ah, idag känns det sådär, jag väntar på att någon annan tar tag i det så åker jag med. Va? Men, men har du den, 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 det toppskiktet, de spelarna som kan växa ut till kärnspelare där man bygger det, an det andra kring Då, då um, är de på rätt väg. Ja, jag tror vi kan få ut ganska mycket av varje individ faktiskt. Det finns, eh, finns procent i varje spelare och det är det som gör det intressant nu. Hur många procent kan vi få ut av varje individ? och Får du tillräckligt många procent då kan det bli jäkligt kul. Så att det, det är spännande. Roger A Johansson, Thomas Rönnqvist, stort tack för att ni tog er tid här. Och till er andra, ni, ni följer väl Glimt TV på eh, Zappa, Tele2, Telia, eh, Twitter, Facebook, Instagram, Glimt.tv, våran playkanal här och eh, nu får vi hålla, hålla riktigt tummarna här nu så vi får en trevlig avslutning de närmaste veckorna här för att eh, ha en bra fortsättning. Glimt Sports Hockey presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter och Elektra Lindblad.